Nu har vi kommit fram till den stora uppgiften som tar lite längre tid och man får ganska mycket poäng på. Som vi ser här, 4 E-poäng, 4 C-poäng och 3 A-poäng kan man få. Och då gäller det att man förklarar väldigt tydligt och löser problem och så vidare. Och här ska vi undersöka pappersark. Vi har A4 som är 297 långt och 210 mm brett. Och då säger det att om man lägger två A4-ark med långsidorna mot varandra får man ett format som kallas A3. Så att jag tror vi gör snyggt här. Om jag har ett A4, vi ser att det ser ut så där. Och så tar jag ett A4 till och så lägger vi dem bredvid varandra så där. Så får vi ett A3. Två A4 bredvid varandra blir A3. Så vi skriver här att det där är ett A4. Och det där är A3. Men om man istället tar ett A4-ark och viker på mitten med kortsidorna mot varandra. Ja, det betyder alltså att vi kan kopiera en gång till förresten. Vi har ett A4-ark. Vi tar och viker det på mitten. Så. Vi tänker att vi tar tag i hörnet där och så viker vi upp det mot varandra. Så det blir bara hälften så stort. Då får vi alltså ett A5. Så den där delen är A5. Och så fortsätter man vika så. Man kan göra likadant med den där också. Tillbaka lite grann. Så. Ja, hur som helst. Mitten eller inte. Så får vi ett A6 där. Så. Och första punkten, eller första frågan. Röstsedlar har formatet A6. Bestämmer många sådana som får plats på ett A4. Ja, det har vi pris här. A6, vi har fått plats 2, A6 på ett A5. Om vi då drar ett streck här också. Ja, då får vi plats 4, A6 på ett A4. Så första punkten, 4 stycken A6 på ett A4. Och det största arket kallas för A0. Bestäm hur stor area ett A0-ark har. Så ska vi beskriva. A4, vad har det för area? Jo, det har 297 gånger 210. Nej, vi tar exakt. Här behöver vi nog en miniräknare. 297 gånger 210. 62, 370. Och det där är ju kvadratmillimeter. Så det var ett A4. Ett A3, det får man genom att dubbla den där. Så då har vi alltså ett A3. Det är 2 gånger ett A4. Ett A2. Ja, det är dubbelt mot A3. Det borde bli 4. 2 gånger 2 A4. Ja, märkligt det här.
Två stycken A4. Ja, då blir det alltså fyra stycken A4. A1 borde vara dubbelt igen. 8 gånger A4. Och A0 som var det största. 16 stycken A4. Alltså 16 gånger 62, 370 kvadratmillimeter. Och vad får vi då till? Vi ska ta det där gånger 16. Nej, vi tar lika med 99, 79, 20 kvadratmillimeter. Men kvadratmillimeter är ju inte något jättebra mått här, eller bra enhet eftersom det är så väldigt många siffror. Så det här vill vi göra om. Om vi vill komma från kvadratmillimeter till kvadratcentimeter, då blir det ju två steg. Därför area måtten eller areaenheterna blir ju dubbla längdenheterna. Så egentligen millimeter till centimeter är ett steg. En kvadrat millimeter till centimeter blir två. Det är centimeter, decimeter och meter. Ja, det är bra nära en meter. Så ungefär en kvadratmeter kan man säga att arean på A0 är. Så det är alltså det man har utgått ifrån från början. Utgått från en kvadratmeter. Ja, det var den. Det var nästa punkt. Har vi beskrivit hur vi gjort det. Och så i koordinatsystemet, ja det har vi på nästa sida. Jag ska visa det om en liten stund. Koordinatsystemet är punkten för bredd och längd på ett A4-ark inprickad. Pricka in punkterna för längd och bredd för arken A6, A5, A3 i diagrammet och undersök samband mellan längd och bredd i varje ark, på varje ark. Beskriv sambandet med ord eller formel och visa beräkningar. Vi går till nästa sida och kolla. Ser ut så där. Nu har man prickat in A4 här, därför att det var ju 297 långt och 210 brett. Och nu tror jag inte skriver så mycket, utan jag resonerar bara. A3, då dubblade man ju bredden, så att det blev längden. Så 410, det blev, nej 210, det blev 420. Så det är 420 långt och 297 som var längden här, det blir ju bredden. Så 297 och 420 har vi där någonstans. A3. A4 hade vi. A5 får vi genom att halvera längden. 297 delat i 2. 148,5. Ja, vi säger 149 millimeter. Då är det bredden som är 149. Ja, det är lättast att ta på 150. Och då är det ju längden som är 210. Så längd 210, bredd 149 eller 150. Då hamnar vi alltså där. A5. Och hur var det nu? Skulle vi göra A6 också? A6, A5, A3. Ja, då tar vi den också. A5 hade alltså längd 210 och bredd 149. 149 är alltså nu längden och bredden blir hälften av 210. Borde bli 155. Nej, 105. Jag som snackar i nattmössan. 105 och 150. 150 och 105. Har vi någonstans där. A6.
Och vad skulle vi göra mer? Undersök sambandet mellan längd och bredd på varje ark. Skriv sambandet med ord eller formel. Visa beräkningar. Ja. Förhållande mellan längd och bredd. På A3. Längd 420. Bredd 297. 420 delat i 297. 1,414. A4. Längd 297. Bredd 210. 297 delat i 210. 5. Längd 210. Bredd 149,5. Ja, jag skriver upp det där. 210 delat i 149,5. A6 149,5 längd och bredd var 105. Och nu beror det på att det är lite avrundat här som gör att det blir så här. Men slutsatsen är ju alltså att förhållandet mellan längd och bredd är 1,4 ungefär, eller 1,41 eller 1,42. Så att om vi då skulle säga att göra en formel, om vi säger att y är längd, x är bredd, så skulle man kunna säga att y längden är lika med 1,41 gånger bredden. Så då har vi fått till formeln där. Man skulle också kunna säga att längden är proportionell mot bredden. Vi skulle ju faktiskt till och med kunna dra en linje här. Härifrån. Genom alla upp sådär. Och vi skulle också kunna göra så här. Oj, det är inte rakt här. Men. Så vi får se hur arken ser ut också. Oj, vad snett. Jag tror jag om den sista. Så, ungefär. Det var det. Och sen den sista. Att en av de minsta dagstidningarna, en engelsk tidning, trycks i formatet 215 gånger 280. Och en del svenska trycks i 280 gånger 397. Pricka in dessa i diagrammet. 215 och 280. 215. 280. 215 har vi mittemellan där. Och vad var det den tidningen hette? Den hette Tryon Daily. Jag kallar den för TDB. TDB. Och så har vi Metro och Svenska Dagbladet. 280 gånger 397. 280 gånger 397.
90-97 där någonstans, va? Svenska Dagbladet och Metro. Och då har vi att det formatet ser alltså ut så där. Och det där engelska tidningen ser ut så här. Och vad skulle vi göra med? Pricka in i diagrammet och vilka slutsatser drar du? Ja, slutsatserna är ju att Svenska Dagbladet och Metro, det har ju samma form, samma förhållande mellan längd och bredd som A3, A4 och så vidare. Medan däremot den engelska tidningen, den har ju ett annat format. Den är ju ett annat förhållande mellan längd och bredd. Och om vi skulle räkna ut det förhållandet, 280 delat till 215. 280 delat till 215. Det är 1,3. Och vi hade 1,41 kanske. Så det har inte samma format helt enkelt som de svenska tidningarna och A-serien.